Såg ni det där? Såg ni precis vad som hände? Såg ni precis vad som hände? Det där är inte riktigt såna moves man är van med att se på min kanal. Men det händer ju ibland. Det gick lite för bra där, så gudarna var tvungna att balansera ut det bra med katastrof.